Treförarna Hasse med efter hingsten Chavarsson här i kombination med Briar Lucas rids av Ylva Wikman, svenskfödd hos Gunilla Wikman som också är ägare till den här hästen som vi strax ska få stifta bekantskap med. 29 Sandra Karlsson håller sig beredd, läget 7-0 fel, vidare till omgång 2 finalrundan för femåring. Wikman, 0 fel, clear round 69-61. En härlig runda när vi välkomnar.